Hej och varmt välkomna tillbaka till Borgstena. Idag så är vi tillsammans med Dan och Lars meka lite A-Ford igen. Spännande. Det ska faktiskt bli väldigt kul. Ja. Det är nästan en ära att få skruva på en sån här fin gammal bil. Det blir kul att åka i den igen. Efter 50 år. Ja, vi har ju åkt i den. Ja, vi var inte så långt förra gången. Vi var inne på gården här. Ja, det var snö också. Ja. Härligt! Ja, ja, visst. Det är otroligt att den tar sig fram hur bra som helst. Men vi ska väl försöka få motorn att gå lite bättre än vad den gjorde. Den går på alla cylindrarna. Ja, den sköt ju bakåt ganska ordentligt genom förgasaren där. Ja, ja. Det var ju nästan... Om det är någon ventil som har hängt sig. Jag skulle tro det. Ja. Den var ju inte lätt startad riktigt. Nej. Men ändå efter 50 år. Ja. Om man vill vara. Precis. Nej, så det är väl dagens ambition att försöka få liv i motorn riktigt. Jajamän. Hur många som har tittat på förra klippet som vi blev? Men jag vet många har gjort det, för det är många som har träffat som har sett det. Så det är väl några hundratal i alla fall. Så du gissa? 1000 kanske. 182 000 personer har tittat på det klippet hittills. Och vi kollade på Google lite snabbt nu på vägen hit, och det är ungefär 12 fullsatta Globen. Åh, tjena. Som har kollat när vi startade upp en A4. Det är helt otroligt. Så, ja, riktigt roligt. Så var jättesnälla och dela det här klippet med era vänner och tvinga era mamma och svärmor och titta också. Så vi kanske kan få det igen. För det var ju något helt mirakulöst. Jag och min fru var ute och gick, och så mötte vi hennes arbetskamrat med hund från utikmun. Så sa hon, jag måste hem, för vi håller på att titta på ett program på YouTube om en gammal A-Ford. Och jag och min gubbe, och han bara tittade på hälften, och så var jag tvungen att gå ut med hunden. Så jag ska hem och titta på resten, sa hon. Vad säger du? Så det är ju våran gamla A-Ford. Va? Och då bor vi grannar. Så det var lite roligt. Ja, det var ju fantastiskt. Ja, och det har kommit små killar. Ja. Som sagt, det är ju den gubben som vi såg på YouTube. Och det har nog varit uppe på ärtidsborden också. Jag har mött folk. Liksom. Ja, vad roligt. Ja, så att det har varit jätteroligt. Ja, det är riktigt kändis nu. Ja. Det är väl kul. Är kul. Ja. Kan inte du, Dan, bara berätta kort snabbt om dig själv, de som inte har sett det förra avsnittet, vem du är? Och årsmodell på bilen försökte vi googla reda på också. Ja. Ja, det är ju en A-Ford från 1928. Den kom ju 28 A-Forden efter T-Forden då. Så det är ju den första Forden då med växellåda. Och den blev ju populär när den kom. Och då, Ford hade ju liksom ambition att bilarna blir ju billigare och billigare. Jaha. I och med det löpande bandet. Så att för att konkurrera med Chevrolet hade ju då toppventils motorer. Ja, just det. Och vad är det, den sidventilare? Detta är en sidventilare. Mm. Sen dräpte han ju till ordentligt när han kom med en V8 32 Ford. Ja, precis. Då hade ju Cheva sexcylindriga motorer, va? Jajamän. Ja, undrar om jag är alltså 82 år, följde förra lördagen. Grattis efter. Och håll på med bilar sen jag... Farsan hade ju en månskensverkstad. Och så han höll på kvällar och nätter. Och så har jag ju vuxit upp i den här bilverkstaden. Och sen... Så det har jag jobbat som fordonslärare i nästan sen 73. Först var jag gick ju, man är ju tvungen att utbilda sig. Och då läste jag till maskiningenjör och motoringenjör på teknisk i Borås. Det är därför det står teknisk i bakrutan. Ja, just det. Och då startade vi ju Sjöarvsbygdens motorhistoriker. Men första året så kallade vi oss för team teknisk. Vi var 5 teknister då som startade upp den här verksamheten. Hans Sjöberg och jag är ju den enda som lever utav det gänget. Ja. Sen blev det ju 74, så bytte vi till Sjöarvsbygden.
motorhistoriker och nu är det ju nästan 1000 medlemmar. Ja. Mm. Men jag hade ju den här, jag gick på tekniskt då från 68 till 72 där, så hade jag ju den som bruksbil. Åkte från Kinna, det är ju 3,5 mil. Mm. Till Brås då? Ja, ur och skur, året ja. Runt. Och på vintern när det var som kallast, då frös det ju på rutan och fick man fälla upp inrutan så att, och så var armépäls. Ja. Men det gick det alltså. Du fällde upp inrutan så du kunde se då, för annars så såg du inte. Ja, det immar ju på. Ja, ja. Så då körde du utan ruta egentligen? Ja, ja, ja. Oj då. Jag är ju intresserad av engelska bilar. Ja, just det. Med detta undantaget då? Ja, ja, ja. Så att jag hade ju hellre haft en MG än en A-Ford i och för sig. Men, ja, men du har ju en MG också. Ja, eller ett par stycken. Jag har några stycken. Ja. Att, nej, men det skulle bli roligt att få utan på gatan och kanske någon annan som har stort intresse av den, ja, kan ta över. Ja, vad bestämde vi att vi ska göra idag då? Vi ska ge oss på och byta topplockspackning på den här nästan 100 år gamla bilen då, blir det va? Ja. Ja. Snart 100 år. 95 om 5 år. Ja. Så det ska bli kul. Ja. Det blir en helt ny erfarenhet för mig. Ja, ja, det är ju inte likt något annat jag har någonsin skruvat med. Det är en helt annan teknologi. Ja, det är ju sidventilsmotor. Det är ju... Och den här är ju lite speciell för det går inte att justera ventiler på den. Nej, okej. Okay. Det var ju detaljen som folk glömde, brukar man säga. Ja, så man slipar ventilskaftet, ja, när du slipar in ventilen mot sätet så får du slipa skaftet, ja, motsvarande så att du... Ja, ja. Ja. Du är rätt jäklig på att få saker att röra sig som sitter fast, ja, ja, ja. Det vet jag du som sen tidigare. Så det här så vill jag kanske få till. Och du trodde nästan det var en ventil som satt fast. Ja, jag tror det. Alltså, jag har ju klurat på det sen vi höll på. Det är ett år sedan nu, men jag har tänkt att det måste ju vara det. Ja. Och vi hoppades att den skulle gå bättre när den blev varm, men det gjorde den inte. Ja. Vi får ju göra som jag råkade säga ett annat klipp, att vi hissar väl ner bilen och så får vi skita ner oss. Ja, precis. Jag tror det. Jag ner händerna. Det är väl en bra ambition. Ja. Men sen pratade de om att göra den till 12 volt också, va? Ja, jag har ju bytt de mesta glödlamporna och jag har med mig en 12 volts batteri. Och så har jag fått tag i två 12 volts generatorer. Jaha, vad bra. Men, är det likströmmare eller växelström? Det är ju likströmmare. Ja. Men det är bra, då ser det ut som en gammal också. Ja, men sen ska du ju till ett laddningsrelä. Och det har jag inte liksom fått ihop. Jag har en hel låda. Jag lite i skrotlådan här. Jag har en hel låda. I bakfickan. Men det kommer ju faktiskt... Du var ju Dan från Kina. Ja. Och det kom en Dan från Kina och besöker snart. Och han är rätt jävlig på sladdar och relän och allt sånt här. Från Kina? Ja. Mm, Dan Westfeldt. Vad har han för bilar? Det är Volvo 240-bilar. Ja. Men vi får nog rappa på nu innan han kommer och turbokommenterar den här. De här var himla fiffiga till lyften. Mm. Det är faktiskt prover som Ted har fixat sen förra gången vi var på, för då kunde vi inte lyfta den här ramen. Nej, och med dem går det att lyfta skåpbilar och allt möjligt. Ja, så jag testar nu och det funkar ju. Så nu får vi lägga upp det sortimentet. Vet du hur man lyfter av huven då? Det är skruvat under nitat. Det är nitat, men här är det skruvat. De två, men det är väldigt långa skruv. Men det är väl nog där man tar den, så lyfter man upp. Ja, får man nog göra. Är den niträdd? Det är framme. Jag skulle tro det. Men det är ju ganska skönt att lägga på få en bort den. Så. Droppen. Ja. Sen fördelan får man plocka den. Ja, det skulle jag tro. Ja, det ska bli väldigt spännande att se hur det här fungerar. Det är bara en gjutjärnsklump egentligen. Ja, det är det. Alltså det syns att den har varit mörkgrön en gång i tiden. Får jag öppna och titta hur packningen ser ut? Ja, jag gör det. Jag köpte nya flytar också. Du, jag ringde klockan 4 på eftermiddagen. Att det är uppe i Värmland. Och dagen efter så låg det på posten hemma. Så ventilerna sitter här, ja. Och så cylindrarna här. Ja. Det är som en britschen stratt om gräsklipparna. Ja, då kan man säga då. Ja, det är det. Då är det ju ganska enkelt. Ja. Så har man ju haft sönder en del. Ja. Vi har ju trimmat dem så de har sprängt. Det blev hål i motorn där. Jag får ju fälla åt andra hållet.
för huvuden till skolan och lacka om den. Nej, nej. Nu får du inte göra några sådana konstiga saker. Det är patina, eller som det heter. Det här är ju trevligt. Jag har färgnummer faktiskt. Den är lackad med DuPont-lack, cellulosa-lack. Jaha. 65. Men det är därför det blir så djupt på glans i... Ja. Kollerat på en skärm, va? Ja, för mig. Det ser ju väldigt bra ut. Sen är ju strålkastarna, du vet, det är ju... Jo, det är inte originalglas här. Nej, de är mindre, va? Det är andra reflektorer, ja, eller? Ja, det är mindre, och så är det ju... asymmetriskt ljus. Jaha. Men jag har en 4-5 originalstrålkastare, men det är ju plana glas, det är ju ingen ljusbild. Nej. Med tanke på att du körde med den året runt då, så det är därför du har gjort detta. När du körde. Jag gick inte igenom besiktningen med de lamporna. Okej. Okay. Det var så det var då på 60-talet. Sen var jag tvungen att sätta på stänkskydd. Okej. Okay. Men idag är det ju inte så. Nej, nej. Nu är det idag veteranbil på ett annat sätt. Besiktiga en veteranbil utan ljus. Det var ja. Inte... ja. Och utan skärmar. Och... Det är... Tack vare man... MHRF. Ja, det är det. Jag tror att det är väl nästan bilar innan 75 kan man nästan göra det mesta man vill med att ta utan att behöva... Ja, det kan hända. Ja, tror jag. Men jag för mig att man kan byta motor och man kan... Ja, och lite sådana här grejer utan att behöva göra en registreringsbesiktning. Men MRF har ju lagt ner ett enastående jobb. Ja, det har de verkligen gjort. Jag tror man har lyft i den änden. Ja. Men jag vet inte hur vi ska göra detta i ett stycke. Så får vi... Om du får med den andra. Ja. Får vi... Så, och så. Så. Har ni? Ja, jag har en sån här. Så det var bra med plats till det. Lossa tändkablarna här. De är lite speciella. Ja. Det är lite för antikrundan här. Mm. Den rimmen där också måste vi ha. Mm. För vattenpumpen sitter ju fast i toppen här. Vattenpumpen är ju bara mekanisk axel inne i här. Tyst nu, Bamse. Dan är ju snäll. Kan det vara halvtom på någonting? Jag hittade en hel arbetsvagn här med tungvagn. Är det tung? Det är tung. Kolla till och med filar i tum. Vi ser. Här har vi lite. Vi har varit lite slarviga när vi har plockat tillbaka här, jag och Lars. 760. Skulle det vara någon 960? Ja, men det finns en till här. Ja, kanske det finns. Jag ska prova en hylsa 960. Ja, det gick ju inte dit naturligtvis. Nej. Det är för trångt. Här måste den där. Hittar du dem? Ja, jag börjar hitta här nu sådär. 9-16. Ja, det är 5-80. Då har vi all tummen. En till 9-16. Det är två då, vad smart. Det är de två av dem man behöver oftast. Ja, vi får ju titta på när verkstadschefen här mekar lite. Jag var verkstadschef på General Motors en gång i tiden. Det var inga fåda där. Nej. Oj, den var lite rostig då. Ja, ser ventilen ut så, så har vi hittat fel. Ja, precis. Ska absolut. Vet du hur den ska sitta nu, Ronald? Ja. Det är bra. Jag sitter i det. Jag ville bara kolla. Jag ska sitta i det. Alltså det är så enkelt. Det sitter en tapp här. Ja. Du skruvar den och så stoppar du in den och så vevar du motorn så den går in i kamdrevet. Ja. Jag tror det. Ja. Då ställer man motorn på ettan så ja. Och vilken är ettan då? Det är ju den. Ja, det är bra. Man räknar framifrån. Ja, det gör man ju oftast. Ja.
Vi får ta den vattenslangen där också. Ja, jag funderar på, ska vi ta huset här istället så vi inte fördärvar denna hivan? Ja, det skulle man kanske kunna göra. För de är ofta att de går sönder när man försöker skruva på det. Men detta är ju ingen elkabel. Nej, den är en sån meter i. Ja, det, ja, just det. De är ju känsliga. Tempmätaren där. Ja. Men vi släpper här och här uppe. Ja, jag tycker det. Så kan man lyfta av så förstör vi inget. Jag kan ju ta på mig och lossa slantarna där. Ja, men det var bra. Du gillar sådana här enkla saker så ska vi göra det svåra. Sen står det, jag vet inte om vi ska plocka ut stiften. Men man ska ju liksom släppa bultarna kvartsvarv. Men de funkar ju också som... Ja, de är väl topplocks. Så då får vi släppa dem. Men tror du toppen sitter? För det har jag gått och funderat på om den kan sitta fast. Så den liksom har rostat fast. Det ligger ju en kopparpackning emellan så den borde ju inte gjort det. Nej. Nej, det är bra om den inte gör det. För det kan vara lite bökigt. Det har man ju varit med om. Ja, man har varit det. För jag har hört sådana här historier om att man släpper på de här så startar man motorn då för att få den att släppa. Jaha! Men det tänkte jag att det kanske vi kan slippa. Ja, vi vill ta till dem inte, vi får rosta annars. Vad är det för dimension på allting? Är det... Är det tum eller är det... Ja, jag vet. Det måste vara tum. Bulletinen kom ju igår, MG-bulletinen. Ja. Jag läste ju om... om att det finns ju olika, det är ju tum och millimeter, men det finns ju BFS också. Och varför det fanns, du har inte läst innan? Nej, jag har inte sett den än. För att MG köpte ju motorer från Hotchkiss, belgisk firma, de gjorde ju vapen också. Och då ville de ha en särskild dimension på verktyg fall fienden tog deras vapen och kunde de inte reparera vapen för de hade inga verktyg. Är det därför BSF finns? Ja. Och det fanns på MG till och med till och fram till 55. Är det man kallar för vittvort också eller? Ja, just det. För det är såna har ni sådana verktyg? Jajamän, det har vi sortimentet. Så man kan köpa verktyg på det? Det har jag sett till, för jag har några bilar där det aldrig har passat. Nej, jag har ju problem med min MGTA hemma. Ja, men då har jag lösningen på det. Jag får köpa den. Det ska vi nog kunna ordna. Har ni extra pris någon dag så får jag åka upp. Vi kan lösa det. En 1116, jag vet inte om vi kanske skulle ta den med en hylsa. De här skruvarna och muttrarna måste vi vara rädda om. Så vi inte... rundra någonting, för det vill man ju gärna ha tillbaka de som satt där. Den passade på. Ja, just det. Ståltråd och silvertejp är ju lösningen annars. Ja, om vi inte får ihop det så använder vi det, menar du? Silvertejp. Ja. Det är bra till allt det här. Ja, det är bra till allt. Det är sånt som ingick när man hade dig som lärare. Då fick man lära sig att det viktigaste är ståltråd och silvertejp. Ja. Det satt inte jättehårt eller? Nej. Men de övre muttrarna, de är ju... Jag fattar inte varför det sitter dubbelt va? Nej. Jag har ju två motorer till stående hemma. Alltså det har du? Ja. Och sen har jag ju... Jag har ju en hel avfort där kassit och motorn är renoverat. Då. Jaså. Nya däck och allting va. Ingen kaross eller? Jo, jag har ju, men det är ju en Tudor, samma som denne. Jaha. Vi får lyfta på huset för att du ska få ut dem. Så blir det, men jag har fått loss dem. Så att... Men du kan ju lägga på lite på allihop dem. Ja. Så blir de glada. De kommer att bli så glada, precis som vi. Ja, kära honom. Jag köpte två avfordar från i Danmark, köpte man av 500 kronor styck. Ja, det är perfekt. Jag körde hem. Skulle jag kunna köpa en för 500 kronor tror du? Jag tror den skroten inte är kvar. Du har på mitten också några stycken. Det känns som ett ganska lagom pris annars. Ja, det är överkommande. Ja. Och så åkte jag ner på morgonen med MGB:n och kärra. Ja, du har drag på den? Ja, visst. Den får man plocka isär den. Och så, du fick ju inte ta in den i Sverige med motorn i. Nej. Så då plockar du isär och så. Så vi rev ju ur motorn och så. Ja. Alltså den, jag fattar inte det. Jag har kort när den står på färjan, den här bilen på släpet efter MG:n. MG:n var ju otrolig. Alltså. Han körde ju över hela Sverige med den och hämtade krockade bilen. Ja. Och Dolly. Ja, du drog med Dolly. Ja.
Så jag gjorde en dolly som jag kunde plocka isär och ställde i högerstolen. Ja. Så drog jag iväg och vet, var i Västerås och hämtade en i Södertälje, en bil i Stockholm. Jag köpte krockar MGB här då. Ja, okej. Okay. Gjorde häftigt. Och på nätter vet, då kunde du ligga på en 60-70. Ja, för det var ingen som såg dig. Nej, det var inga poliser ute. Nej. Men så en natt när jag kom till Vara så vinkade de in mig där. Vet. Ja. Men då var de så hyggliga så att vi har liggat efter dig, du har kört fortare än 20. Ja, det är möjligt, sa jag. Så de vinkade in mig där. Sen så stod de och väntade att jag skulle åka, vet du. Ja. Ända till klockan 6. På, detta var 4 på natten. Ni stod och väntade ut varandra? Vi stod i 2 timmar och skulle se om jag körde. Jaha. Och sen så tänkte jag, och då körde de iväg. Tänkte, ja. Nu står de längre ner här. Ja. Så då körde jag över Foglavik och den vägen. Ja. Borgstena här då. Ja, just det. Ja. Och då gick det bra. Det var ingen som stod och väntade. Nej, nej. Och hur fort körde du då? Låg på 50-60. Ja, så du fortsatte inte i 20? Nej. Ja, jag gjorde nog det att jag kom till Foglavigsvägen. Ja, det var det jag tänkte. Ja, just det. Ifall att man stod och gömde sig där. Det är preskriberat nu. Ja, precis. Det har jag varit med om att liksom när man stått på ett ställe och sen har de flyttat sig. Jajamän. Men det är bra att du förmedlar sådana här tips. Aha. Så vi som är lite yngre vet hur vi ska bära oss åt. Jag tror inte någon av oss körde och hämtade en bil på Dolly från Stockholm. Ja, det var ju korkat alltså. Herregud. Men knacka lite där. Ja, det ska vi göra. Men planen är att vi flyttar grenrör och insug så bara. Nej, och så topp av. Det sitter kvar för att toppen är delad här. Åh, är det? Ja, så vi behöver inte det. Nej. Så då är jag med. Men vi släpper det där. Men sen vi måste ha den generatorremmen för att... Ja, men jag tror att det räcker att vi tar remmen. Så ska vi kunna lyfta... Tror du inte det? Ja, jo, det räcker. Vi stod alldeles nyss och pratade om topplockspackningen. Och sen bara la ifrån med den och tittade på motorn, så tänkte jag direkt att det är en överliggande kamaxel är här. Bara för man är så himla van vid det. Så det här är liksom topplocket ju. Så sitter ju ventilen upp in under så här. Det är inga kamkedjor och sånt. Nej, jag tänkte direkt liksom så bara att vi måste, det är ju den här delen vi ska av ju. Ja, så det är superbra. Så det enda jag är orolig för det är att den sitter jättehårt fast. Men gör den inte det så är det ju kanon. Men det får vi ju se. Vi får bygga ett specialverktyg av en lufthammare. Ja. Ja, det gör det. Slangen är väldigt hård, eller? Ja. Jag tänkte om vi släpper på den, om man kan få loss den. Du tar han här med. Ja, tror du inte det? Han är väldigt spuckad. Men den här slangen bör ju gå och göra ersättning. Ja. Man behöver inte släppa allihop lite grann, för nu har vi ju släppt spänningen i toppen där framme. Ja, det kan vi ju göra. Ja, de håller också topplocket. Ja, just det. Nu tänker jag ifall om det blir spänning i. Jag släpper ett kvarts varv på varje bult. Mm. Vill vi börja i mitten eller? Ja, man börjar nog utifrån och okay. Så går man runt så här. Ja. Har jag lärt mig det kanske? Det var därför jag frågade nämligen. Jag tänkte jag måste lära mig någonting idag. Det står i instruktionsboken till bilen. Ja, det gör det. Du ska byta olja efter 80 mil. Okej. Okay. Och efter... Var det 500 mil så ska du ta ner oljetråget och göra rent det. Oj. För det finns ju inget oljefilter. Nej, just det. Nej. Och topplockspackningen ska man byta efter 200 mil. Den har ju gått nu nästan 10 000 mil till på den andra packningen. Jag behöver dina muskler, Marcus. Ja. Så vi släpper de här med, så går det ju vinkla ut kylet kanske lite så man kan... Ja, just det. Den sitter så hårt. Ja, jag är rädd att du böjer sönder slangen. Ja, för den är så spröd. Men det räcker nog om vi bara kan vinkla den. Ja, det är inte mycket vi kan vinkla den, men lite. Första savliten i motorerna. Så satt ju bultarna på det viset. Du vet, det gick ju inte få toppen. Nej, just det. Nej, utan du var ju tvungen att försöka få upp hela bulten. Ja, hela pinbulten, ja. Ja, visst. Och det gick ju aldrig. Nej, det är det. De Triumph-motorerna menar du? Ja, de första Triumph-motorerna. Ja, just det. Och där slutade med att man körde in
kila upp med någon mejsland så du lyfte toppen och fick in ett bågskyddsblad så fick du såga och alla bultar. Oj. Och sen fick du bara ur, ja, jag har en sån motor stående, en ny sån motor. Oj då. Det var inte dåligt. Nej. Jag fick den och sav en gång till skolan. Jaha. Och sen är det några som har ringt och vill köpa dem men de kommer ju aldrig hämta dem. Så det var kul och egentligen att se hur man kan få en sån här motor att gå med ett modernare tändsystem. Ja, men det finns det där, vet du. Ja, jag tänker på vattenpumpen här med perfekt trigger. Ja, det gör det så modernt. Ja. Ja, där ligger ett grafitsnurr i här. Ja. Och så när det börjar droppa så drar du åt den lite. Mm. Och sen när det inte hjälper så skruvar du ut den och lägger i ett nytt grafit. Och så är det ju en smörjkopp där. Och sen är det ju en smörjning där också, va? Är det inte det? Ja, det ser ut att vara någonting där. Men jag såg någonstans att man sätter på en Volvo-fördelare på dem. Oj då. Man använder typ V20. Och sen, alltså... På 30-talet ja. Så byggdes det ju till och med toppventil. Ja, just det. En som heter Miller i USA, han byggde toppventil. För den tävlar ju med den här motorn. Precis. Och det var en som sa att de har tagit ut 240 hästar från den här motorn. Ja, jävlar. Den är ju på 3,2 liter, vet du. Ja. Så nu är de lossade i alla fall. Ja. Men då ligger det ju någon kugghjul eller något i här som kör kammen i här. Ja, kammar. Vad är det här för lucka? Vad är det man kan komma åt genom den då? Det måste vara kammen innanför där va? Kammen ligger ju där. Ja. Du ser det stora kandrevet är ju dubbelt så stort ja, som precis. Det var kandrevet. Kandrevet går ju, när vevaxeln går två varv så går kammaxeln ett varv. Ja. Det finns en ruta här. Ja, är det? Mm. Det talar man nog om hur man ska slipa in ventilen här. Det hade nog gått och öppnat där och sett om... Det är ju där du justerar ventilen. Och, mm. Eller ja, det gör du ju inte för du måste ju slipa dem. Ja. Måste du ha åt toppen i alla fall. Men här i den här bildboken då så har de ju tagit av hela karossen. Ja. Hela karossen? Ja, titta här, den är helt... Ja, just det. Väldigt lättåtkomligt allting. Ja, det är det vi ska göra nu då. Vi får se vad som händer när Dan kommer. Ja, precis. Det vet man aldrig. Nej, men här kan man se. Mm-hmm. Men här sitter ju liksom allting på plats och så lägger man på topplocken. Mm. Så vi börjar väl så. Ja, och så kan man dra runt lite så ser vi om det rör sig. Ja, jag tycker det. Vi ser nog ganska fort om det är någon som ser ut till att stå upp och inte ha... Har stängt sig på en liten stund. Det har ju aldrig slutat här. Du får säga till om vi ska bytas av. Nej, det var seger. Jag skulle vilja ha fortfarande inte fått av den här slangen. Vi hade en gubbe på verkstaden, han bytte ju inte blockpackning. Han smörjade in den med grönsåpa. Du vet, förr var ju såpan i fast form. Ja. Det var som... Ja, vad ska jag säga? Som konsistensvitt. Mm. Såpa. Då smörjer han in hela packningen och så använder han samma. Så vet jag en dag jag bytte blockpackning på en Plymo. Det var toppen. Nej, det var en silventilare. Ja. Och så innan man startar motorn så vevar man ju runt motorn va? Ja. Så det skulle funka bara för storlek. Och så 11-16. Ja, du vevade så var det ju stopp. Jaha. Och så har vi varit andra hållet och varit stopp. Ja. Vad i helvete? Ja. Bra köke. Så jag fick riva åt toppen igen. Ja. Ja. Vad hittade du där då? På den ena cylindern stod ju burken med så. Permatex och en pensel i. För jag hade lagt det lite runt. Ja, och så var den kolven nere då, förmodligen. Ja. Så såg du inte det? Nej. Herregud. Ja, man lär sig. Ja, det är misstagen när man lär sig. Ja, absolut. Det hör till. Det kan vara lite anfrätt. Ja, just det. Hej, hej. Detta är Dan från Kina. Och där är Dan från Kina. Jaha, ja, vad håller du till i Kina då? Nej, jag bor i Viskafors. Ja, men du, då är det ju nära nog. Ja. Nej, men du kommer förbi. Det är, alltså, vi kommer förbi där om vi bara... Om vi vrider... Kan, får man runt motorn är den helt stum? Nej.
Jag står bara till och öppnar så det. Nej, det är väl hur vi ska kunna veva runt på som är det svåra. Jag funderar på om man sätter en mejsel och vrid på drivet där. Är det något som tar emot udden eller vad fan är det? Vad händer om vi lägger över remmen där inne istället? Ja, där har du ju mer, lite mera... Ja, så kommer vi ner lite till. Mm. Ja, i värsta fall så får du ju släppa på motorfästena så att du kan lyfta lite granna på den. Men de är väl inte skruvade, eller är de där? Jo, då det här borde de väl vara, va? Eller står den bara på kuddarna? Den står bara på balken här, vet du. Men om vi ändå ska ta, om vi ändå ska ta. Jo, men det skulle inte förvåna mig alls om de bara har ställt den. Står bara på balkarna. Den är nästan 100 år gammal. Men jag kanske kan lyfta motorn lite grann där med något bräckjärn om jag stoppar in där då. Den plockar jag bort om jag flyttar på. Nej men. Bra. Den är klämd precis under remhjulet. Det måste ju bara vara en millimeter liksom. Vi gör så här nu. Hissa lite där då. Du vet, den lyfter ju hela i ramen. Ja, det gör den. Så. Bravo! Du, det var precis som du sa att jag fixade detta, det gjorde du. Varsågod. Bra gjort. Var rädd om den, vi har nog ingen ny. Nej. Fast det fanns tydligen, det var tydligen beställer du så har du det till dagen efter. Aha, till de här. Okay. På riktigt. Ja. Vi måste lyfta huset lite och så skruva lite och lyfta lite. Sicka bilar han har. Sån här. 1000, vad är det? I den ena, det är ju Ford 32. Ja. 1050 hästar den ena och den andra är på 1500 hästar. De kör ju från bana till bana och släpar de kör drag week. Street week här i Sverige. Häftigt. Den är väldigt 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 arg. Var det inte street week du pratade om? Jo, jag kände att jag hade en litet behov av att åka street week faktiskt. Ja, jag kan göra det med min 240. Vi sponsrar street week. Det är väl klart att ni gör. Ja. Alltså ser du så nöjd. Ja. Då kan du ju åka med. Ja, det kan tänka dig det, va? Mm-hmm. Nu så. Jag skulle inte våga åka en sån. Klarar man den packningen där? Ja, men det kan vi göra en ny sån. Ja. Då skulle vi försökt att binda upp den på något vis här. Eller? Ska man lossa loss den ifrån kylet istället. Ja, det går inte. Vi har den just det. En. Temperaturmätare. Men om ni lossar dem från kylen så kan ni lägga den där uppe på. Ja, det kan vi göra. Men det finns ju på ark. Det är ju bara att klippa till en sån. Ja, nu är den nära. Spännande. Det var väldigt rostig där. Ja, eller har nog läckt där skulle jag tro. Ja, jag kan blästra den och så... Det så kan du göra. Så svetsar vi lite så riktplanar vi den sen. Låter det bra? Jajamän, det gör vi. Det tycker jag låter som en bra idé. Ja, egentligen så ska det vara plopp av den. Ja, det ska det vara. Men du pratade om kaffe hörde jag förut. Ja. Att man ska ta det innan man tar det här, ifall att det inte funkar för oss. Men då tar vi kaffe och wienerbröd som vi har med. Så vi är fulla med energi när det är dags att lyfta. Det gör vi. Ja. Ses om en stund. Nu har vi fått i oss lite wienerbröd och kaffe. Så nu ska vi se om vi kan få av... Men det behöver nog ha till kopparslägget. Du kan tänka vad där sitter det. Där vill nog till det riktigt slägga, vet du. Det här studsar ju bara. Någonting med lite tyngd i kanske. Ja. En mjölner. Det kan ju hända att det kan finnas något sånt här på vagnsbordet. Jag skulle tro att vi får ta till dynamit. Oh. Dynamit? Dynamit. Ja, men det, jag kan tänka mig att det sitter rätt bra runt i så här. Ja, en liten handslägga här. Det är det fina. Med kort antaget. Det är ganska stumt. Alltså det är... Där kan den nog sitta, vet du. Mm. Jag kör till frist och tillbaka. Ja. Så ser vi om vi kan få lite mer smörj. Det ser ut att det är så lätt faktiskt.
Det börjar ta sig va? Rinner ni här? Jag ska bort sen och kolla och ut. Jag kommer då att knacka handen. Det här var kul och så gör det. Vad är det? Vad är det andra? Slå in en huggmejsel någonstans. Det är det svåraste. Lite vibrationer skulle behövas. Så bara egentligen. Och inte sådana här lufthammare då? Jag pratade precis som innan du. Jag kan knacka. Du får knacka lagom nu. Så inte så knaklig bra. Då men jag har nog haft av toppen. När var det? 1970? 72 var det nog. Precis vad jag tänkte säga. Det måste varit innan för banken. 70, 71 var det nog. För jag hade ur motorn. Då har den inte suttit så länge. Nej. Det låter jordligt på den här sidan. Vågar man ju inte så riktigt. Det är ganska fantastiskt för vevstaken, och så har du vevstakshalva där. Ja. Så är det skimsat emellan. För att ställa lagerspelet? Ja, så när den sliter så, ja, så lossar du, så tar du så den. Så plockar du bort ett skims. Och då måste ju hålet bli ovårt. Ja, rent och tekniskt. Och då vet jag, för jag, när jag plockade ihop motorn så skulle jag starta då. Den satt ju fast mot dem. Ja, och för lite skims vet du. Ja, och brorsan och vi boxerade, vet du, bakhjulna släpade gick inte. Och då pratade jag med en, då sa han, det fanns en, något att köpa, det var som ett litet vitt snöre. Så la du det i lagerhalva, så skruvade du åt. Och sen släppte du, så mätte du snöret här. Och då kunde du se hur många skims du skulle lägga emellan. Här kommer putte på. Plastic gauge. Jag funderar på om det går om. Plastic gauge. Det är som en liten gummi, eller inte. Det är plastsnör egentligen. För inte kan den liksom sitta ihop mellan block och topp, utan det är runt pinbultarna den sitter. Mm. Eller måste det ju vara. Sen är det ju, om man drar där fram, så är det ju det att då kommer den ju skeva lite på bultarna, så jag tror att man bara kanske ska bara lätta lite, bara lätta på den. Ja, det får man göra. Men inte mycket, men bara så man får annars lite rörelse. Ja, dynamit är nog den effektiva. Ja. Man stoppar det i cylindrar. Ja, det är perfekt. Har du tagit med dig? Sådana, ja. Ett par små. Så länge man tigerskott. Ja, ett tigerskott i varje cylinder och så bara bränna av dem. Fort på med tändstiften. Pup! Ja, och tanna på, sen skulle du vara lite. Då får du vara snabb. Då får du vara snabb. Herregud. Ja. Nera på de pinbultarna där. Det har runnit ner rätt mycket, så jag kan ta ännu mer som smör. Ja, det rinner ner gör det i alla fall. Ja, då är det ju. Jag ställer mig vid sidan här, så kommer låskott och grejer också. Man ser att det rinner ner. Så där. Faktiskt. Kolla på den pinbulten där. Åker rätt ner. Ja, det åker rakt ner. Ja, det är superbra. Ja du Lars, kommer du få ställa dig och slipa ventiler sen? Ja, men det har jag ju lärt mig nu. Ja, nu har du gjort det. Den biten har ju du gjort. Ja. Jag har brottsar och sånt till ventilsätena. Ja, det är bra. Ja. Vi ser vad det tar vägen här. Man knackar samtidigt. Det tror jag man behöver göra. Men nu har vi lite press i alla fall. Och så håller jag i den här för den inte fjongar bort. Block har jag ju flera stycken, men men toppblock har jag inte många. Jag vet inte. Du ser det skrattar ur den. Ja, där jag har fått ner mycket i dem. Jag tror den har lättat här lite. Har gjort det? Ja, jag tror det. Det såg ut som att det vätskade sig lite här. Det är ingen spricka eller det? Den sprickade? Jag vet inte. Det är bara lacken eller? Men här ser man att det kommer ut vatten. Va? Det där, vi har fått lossa lite grann. Det är
Den kommer droppen. Ja, så det rinner. Så den är på gång. Och det är inte mycket tryck på här. Nej, nej, jag har inte tryck. Vi har ju inte... Jag har varit försiktig. Ja. Men det är ändå så att det är lite, lite spänn. Man vet ju inte, det kan ju vara att den är lös överallt, men sitter så in i bomben just här i den här pinbulten liksom. Men den har ju släppt lite. Ja, den har gjort. Har den gjort. Vi kanske skulle prova med en sån här luft. Så vi... mm, jag ska gå över till. Nu kommer Dan här och ska bända. Nu är han arg. Ja, precis. Akta grejen, hör du på den. Det tar nog nej. Det luriga är just det när man pressar på en plats längst fram eller längst bak är att om den nyper på pinbulten. Men jag tror ändå det borde gå tryck upp på ett par 3 mm innan det liksom. Ja, det tror nyper. Nej, men vi har fått lite rörelse i alla fall. Jag har läckt ut här lite. Ja. Men vi öser mer smör. Mm. Ja, jag tror det ändå. Men ska jag se om jag hittar en sån där Mm. Vi kör på lite till. Jag tycker det är så fräckt att förgasaren sitter upp och ner, alltså det blir upp och ner, att den suger uppåt bränsleblandningen. Förgasare heter ju detta. Horisontalförgasare och så fallförgasare. Jajamän. Det är ju även fallförgasare omodernt. Nu är det ju horisontal. Ja, nu är det ju insprutning i sig. Men den gamla PV har ju fallförgasare. Jajamän. Och sporten har dubbla SU, horisontalförgasare. Ja, eller Vebra då. Ja. Som alltid är en kompromiss. Jag tycker faktiskt att SU:erna är bättre. Får man säga så? Ja, det får man. Ja, jag har ju hållit på med engelska bilar. Det är ju SU som gäller. Och de är ju enkla än SU-förgasare. De är en fruktansvärt fin... Förutom att de inte har accelerationsanrikning. Nej. De har ju ingen axelanrikning egentligen på en SU. Men... ställer du in den rätt så tar den ju det den vill ha. Ja. Vakuumreglerare, det är ett jättefint system. Jag tycker det är hur bra som helst. Och du vet, det kom ju på 20-talet. Alltså. Mm. Det är ju till och med hans gamla MG där borta. Mm. Alltså. Men man vet ju inte vart kanalerna går, vart det kan vara tunt. Det är gjutjärn, så det ska nog ganska mycket till innan det bär iväg, skulle jag gissa på. Men den här har du 12 volts konverterat va? Ja, vi håller på. Bakficklars. Här? Vad är det som du menar? Ja, så ska vi ha på en egentligen svetsa på en riktigt stor mutter på det här med. Mm-hmm. Så vi inte kör vass in där. Kör in den i... Då blir det grejer. Det var en tittare som skrev det till mig för länge sedan. Ja. Men då satt ju inte ens fast då. Nej, vi slog ju bensin över det. När vi skulle ha igång det. Det var käckt. Om man kunde hitta på någonting och stoppa ner i de här hålen för att lyfta. Ja. Så kunde vi lyft med en motorlyft. Men det har vi inga extra stift eller? Jo, jag har extra stift. Men inte med dig? Jo, jag har en svart låda. För då skulle man ju kunna stoppa i en bult igenom. Bara ta upp ett stift och så, eller två stift. Mm. Och sen haft... Ja, det är en kändis där i det. Ja. Känner du honom? Hittar du remmar? Här bakar jag ofta dem. Askkoppen. Jag fann det. Bollarna. Jag har suttat där i. Ja. Så skulle du kunna svetsa dit en ögla eller någonting? Ja, det kan man också göra. Ja. På. Absolut. Ja, det är bara så vi får fast motorlyften. Men en bult. Ja, det är ganska enkelt också, tänkte jag. Så om vi skär av här. Mm. Men vi kör med Mackans specialare där och sen kör vi dessa om inte det hjälper. Mm. Borstar vi rent dem först? Så att de går i lätt. Absolut, så att vi måste vi göra. Vi ska inte förstå den. Den är varm nu och någon vill bli brännmärkt. Nej, tack. Ja, kör pannan. Lite värme på topplocket. Ja. Ja. Ska jag förmedla lite? Annars har vi en annan idé här, och det är att vi ska använda de här. Vi skär av tändstiftsdelen, stoppar i en bult och så tar vi motorlyften. Ja. Och så försöker vi lyfta i mitten. Ja.
så får vi ju jämnt när vi lyfter. Ja, jävligt smart. Ja. Men går kyla av den i vattnet? Så den är den lite hård då? Jo, vadå då? Ja, men den går, svetsen brukar gå av och bättre. Nej, på, det är hållet. Nej, då, den brukar gå. Jag brukar få svetsa om dem i jämna mellanrum. Ingen stress nu. Det är bättre att vi gör som man kan säga. Ja, vi gör som Mackan säger. Metallslöjden, vi hade en lärare som var så jävla jobbig. Han, jag var en kille, han kritiserade honom. Han gick och gluggade och så kom han fram med det här, precis lagom till den inte var röd och sa, vad tror du om detta, magistern? Sen så var han snäll mot honom. Det är så man ska göra. Ja. Han byggs en specialverktyg på löpande band. Mm. Nu ska vi lösa problemet. Det kan bli en ny grej i våra sortiment här. Ja. Köp en lufthammare så skickar Lars med en mutter. Tändstiftmutter. Ja, precis. Ja, vi har en mutter till den där hammaren. Ja, ja. Mm. Det var väldigt hårt porslin i. Kan det vara från 30-talet? Ja, det skulle jag nog kunna tänka mig. Ja, då är det nog. Det kan ju vara där, för det kan vara lite... Jag tänkte att vi får det att spricka. För... Nu har vi svetsat på en mutter här och så fyllt ordentligt så det blir lite tyngd i framänden. Och sen så kommer man inte köra så att den slår och hamrar mot. Utan man så håller den emot och bara kör lite försiktigt så man får lite vibrationer i det. För att se om det kan funka. Fyll på runt den igen. Kolla när jag vibrerar där sen. Så. Så rinner det bara ner. Jag skiker. Det är varmt här ser du. Vi är helt på gröten nu Lars. Kör ja. Det skiker. Det är så. Ja, drog du dem igenom nu då? Från nej, under... jag gjorde inte det för att det var så mycket porslin så jag knackade bort så jag fick ner. Annars hade jag ju fått hålla på till imorgon. Och imorgon, så roligt ska vi ta. Jag kände att har vi tur nu så funkar det, annars får jag väl göra om det. Men man ska ju prova lite. De här vibrationerna som mackarna fixat har det... kanske gjort att det... För om du tittar runt så ser du att det har liksom öppnat upp sig runt alla bultarna och det glider, all smörja går ju ner. Den har rört på sig. Ja. Det är ett gott tecken faktiskt. Det tror jag. Mm. Ja, nu borde jag börja. Egentligen avstena. Jag ser om vi lyfter bilen. Nu vill inte jag lyfta. Hur mycket fjång är det där bak nu då? Ja, det är inte mycket fjång i detta. Då får någon annan fjånga. Ja, det är ännu en gång så här. Varför ska jag bli den som blir utsatt? Lars fjångar så kör jag. Lars får vara den som får fjånga. Ja, ja. Den släpper lite kanske. Jag tror att den har släppt fram. Ja, jag tror det för att... Och det är bak. Ska vi flytta till det bak kanske på? Ja. Så vi kan lyfta den ju mer där. Ja. För nu, det har släppt lite fram. Ja, man kan inte riktigt men snudd på... liksom nästan se in där nu. Va? Ser du om det är någon där inne? Hallå? Nu börjar det nära. Är det så? Jag har klurat ut vad det sitter för sprut i din Aston. Har du gjort det? Vad trevligt. Vad är det för något? GEMS heter det. GEMS. Är det, bara, är det positivt eller dåligt? Nej, det är ett engelskt sprut. Det är, jag ska klura ut och jag ska koppla upp den sen strax. Vad trevligt. Det är roligt att du kommer att hälsa på, är det? Åh, fin. Mm.
Det går sakta. Ingenstans. Sakta och osäkert bara. Och nu rinner dött vatten mycket fram. Samtidigt nu blir det ju lite rörelse så vi kan bara släppa efter lite så tar vi en gång till. Det är ju rörelse man behöver ha. Nu ser man att den kommer. Hur? Ja, nu är den här. Ja. Jag tänkte att den börjar juckla lite va? Ser du? Nu blir kommer längre. Ja, nu rinner det mycket vatten. Titta vad det glipar fram. Det är riktigt va? Så får vi knacka tillbaka den. Eller så ändrar vi så vi lyfter där jättemycket nu. Och så kör vi på med lufthammaren lite. Just det, för nu skulle vi kunna bryta också egentligen. Ja. Så vi ser, vi ska ha mätt fjång i den. Ja. Ja men det blir det. Men tänk om man tar ett vanligt... Pumpa på där då. För den lyfter. Den börjar sippra där bak lite nu. Som man står på gatan och gör precis den här reparationen. Nej. Det är liksom skvalpar där bak i svingarna. Ja. Så vi är något på spåren nu va? Mm. Den bulten ligger den ju spänd emot där nu. Ja just det. Så det är ju egentligen bara bra. För då kan vi ju inte stå där för mycket där fram. Nej precis. Vi snurrar av muttrarna igen då. Ja. Det kan vi nog göra. Nu händer något va? Men är det tryck på den när du vänder? Ja men det är det nu ser du. Slipar du inte lite bak nu? Ja, nu ser man att det börjar. Mm. Ja, jag tror packningen är ganska tjock för det är den som jag har förstört här. Och den är lös. Jag ser ju hur det vattnet liksom pulserar här när du mejslar lite. Jag tror den sitter i bakkant bara liksom. Ja, jag tror också det. Den sitter här någonstans. Mm. För den har släppt så pass bra här. Så det är att vi måste få loss de rackarna. Det är det. Nej, det går ju faktiskt så här. Vi är nära mackan. Ja. Är det packningen som är så tjock eller? Ja, det är den som gör att vi kommer in tror jag, men man ser att det sätter nu. Jag har fått upp den nästan en centimeter här nu. Det där rör sig nu. Det kan jag lova. Ja, jag får in hela den här. Ja, det är ungefär samma här. Jag tror att man tar bräckjärnet där nu. Ja, precis. Ja, jag tror att den är lös. Jag tror att det är det ju bra att glipa där. Jag vet att det sitter någon hemma i soffan och vad vi helvete gör om nu. Ja, men vi har verkstadschefen från General Motors med oss. Han sa vi skulle göra så här. Ja. Eller hur Dan? Men det är din bil. Ja. Och du hade extra motorer med va? Ja. Kolla så fint det kommer ner. Så här roligt. Vi börjar med lite hammare och lite knack och lite spray och nu största kofoten va. Men nu glipar det ju. Men det är ju tecken på att grejerna sitter ihop. Vi kan ju aldrig göra något åt det om vi inte får isär det.
experten. Nej, det här är inte någonting som jag... Det här skriver jag inte under på faktiskt. Du hade behövt haft en likadan till. Tyst nu. Och du låter dem gå loss på det. Gå loss på din fina maskin. Med kofötter. Men du, den kom ju. Ja. Vi står ju inte här och liksom gör detta för skojs skull. Utan vi gör det för att det ska bli lite... Jag tror vi måste lyfta mer på Marcus sida. För att den, jag har också behövt en sån här rackabajsa. Men du kan få låna den här. För det blir ojämnt där nu. Aha. Då kilar du den. Ja, det kilar. Det är helt rätt. Det är så att han låg före mig förut. Jag har ju ventilerna på den här sidan också. Ja, så det måste du vara försiktig med. Men... Fast inte mycket. Så försiktig om... Jo, det måste han vara. Ja. Men jag har ingen lust att börja plocka sig hela motorn. Nej, det... Jo, det har du. Dan kan göra det, va? Ja, åh, nej. Frågan är om det är bättre att släppa på kranen nu och så... Ja, vi kan göra det utan tryck på. Ja. Vi kan ju bara prova och se vad som händer om den... Alla inte åker igen. Du har hela bilen. Ja. Ja, du drog, när du monterade den här på 70-talet, då drog du åt den. Och då satt du fast. Jag hade ju ingen momentnyckel på den tiden. Nej, men du hade väl lite känsla i nävarna. Men alltså, verktygen är ju gjorda så att längden på verktyget är ju anpassat att inte ska dra av. Så är det. För jag menar M6 till exempel och 10-ans ringnyckel, den är ju så lång. Så är det. Det rör sig ganska fint här nu, Marcus. Jag ska bara kika in så att inte jag har någon ventil på min sida här, så ska jag bösta in den här. Där har vi ingenting. Ja, det ska ju bli det här då. Ja. De är lite busiga också. Ja. Topplockspackning är inte så fin längre, va? Nej. Men den kan vi nog offra, tycker jag. Du vet, det här är fina grejer, va? Det är de snabbaste sakerna. Ja. Nu är den nära. Nu kommer den. Jag behöver något ännu grövre än den här. Det börjar hända lite nu. Och så tar vi här borta. Ja. Så, och så tar vi längre. Du är sådär så du kommer när det lätta är. Ja, alltid. Ja. Akta nu ventilerna som är på din sida. De är ju där nere. Ja, men de är inte på min sida i alla fall. Syn vi inte slog vad. Vi skulle slått vad om något ordentligt också. Och jag hade så lyckligt bara sagt, jajamän. Precis. Nej, men nu spänner de i dem. Så att nu måste ni hissa ner lite. Att vi ska... Ja, släpp. Ja, jag tror det är bättre. Så ja. Vi ser om vi kan. Så. Jaha. Men vi tar bort roket nu istället. Lyfter vi av? Lyckas vi lyfta den? Ja, den kan ju inte vara så tung. Ja. Hittar du ventilerna? Ja, jag hittade de ventilerna på den sidan. Jag blir inte riktigt klok på varför. Det är kanske en 16 ventilare. Ja. Om den lyfter lite där och så där så tar jag här. Ja, så vi måste nog nästan hålla oss den. Kan det vara så illa verkligen? För nu är vi ovanför nu, va? Ja, fast det är de. Ja, det är de långa. Det är de långa bultarna. Oh, de är taskiga mot oss. Räcker det med om vi kan få fram kylet typ 2 centimeter. Sen kommer de till de här skruvarna här. Det går att lossa det här uppe och böja fram det lite. Den är fin i fodret. Alltså cylinderloppen är fina. Ja. Nej, men det här är egentligen en väldigt bra motor. Jag tror att man ska nog köra våtdammsugare eller någonting. Ja, det är en suga ur typ allt. Lite vikingtvätt kanske? Mm. Det vet jag en kille som... Ja, jag vet en kille som har sånt. Ja, jag har hört talas om det. Det kan nog vara väldigt bra faktiskt. Men frågan är... Sven men du... Karlsson i Fristad, han hade ju avfordrat flera stycken. Jaha. Och de skulle åka till Stockholm och de kom innan Jönköping, så hände något med motorn. Säger du det? Och då står de där, det är två tappstationer där. Ja. Och river åt toppen. Oj då. Och en ventil hade gått sönder. Ja. Och lyfter hem till Fristad. Ja. Och hämtar en ventil. Och packning. Tillbaka, och så tillbaka och plockar ihop den och så åker till Stockholm. Det är fantastiskt.
snacka om ja, men nu går det. Mekvänliga bilar liksom. Så. Så. Man tycker att det är så gott på plats, men ändå är det så trångt. Den vägde inte speciellt jätte... Alltså den var ju inte... Nej, nej. Den var lättare än Aston-topp. Ja, den var väldigt tung. Hurra! Jag sitter här så länge. Vi får ladda om suga här lite kanske. Ja, det hade jag nog gjort tror jag. Smörjat upp allting. Jag har ingen aning om hur ventilerna är så... Men alla här är ju nere nu med. Så... Den går in för tändning där va? Ja. Det var ju tändföljden på den här. Jag skulle tro att den är 1342. Ja. Men det vet jag inte. Jag gissar. Ja. Killgissar. Ja. Oh, en killgissning också på den. Nu sätter jag för bränningsrum. Ja, de är inte så hög. Det är inte så mycket kompression på en sån här. Nej. Den här kan man ju faktiskt. För nu ska jag ju inte säga någonting. Men den här skulle man ju kunna blästra. Mm. Det blir fint sen. Du gillar ju det. Nej, men vad det är, förbränningsrummen här hade du kunnat blästra. Där har vi nog felcylinder. Mm. Tror jag. För den här har gått tjock. Nej, drag olja här. Jag tror att det är den här. För den, jag tror att det är den cylinder ja. Som den inte har gått tvåan på. Cylinder. Tvåan cylinder är nog den som den inte har gått på. För du ser, de andra har ju haft förbränning. Men där är ju båda ventilerna stängda i tvåan där. Mm. Det borde det inte vara, för det, förmodligen är det en som har stått öppen då. Om inte ventilerna har gått av eller någonting. För du ser, alltså, för de andra har den ju gått på. Ja. Man skulle faktiskt kunna göra så att man sätter den i blästen och så och eller att man bara kör med någon kem och gör inte med. Här så då vi ser på grejer. Ja. Vårat medel. Men du, vi gör så här. Vi lägger den på golvet över olja och skilja. Ja, det var starkt. Ja. Har du kallat spraya den? Trolig felkälla var tvåan. Ja, det bekräftas där. Den var blöt i förbränningsrummet innan. Så den har nog inte, antingen så har den inte gått på den om stiftet har varit dåligt eller så är det ventilen. Något är fel här. Mm. I och med att alla står ju öppna utan där. Sen bara inte kammaren har gått ner sig. Det är ju, hade ju varit en, det hade ju varit inte så kul kanske. Är Dan på att snurra på motorn här? Ja. Och sen 17. Verkar du inte slinter där nu? Är det något som är fel på tvåan? Den står ju still där. Mm. Nej, nu kommer. Då vill vi bytas av. Nu så den stänga. Så ska den andra. Och det kan ju vara att den är i kompression nu. Mm. Ja, nu stängd. Ja, så upp den. Ja, hur är det med de andra? De funkar de. Vänta. Inte några glapp. Men det är nog ingen fara tror jag. Nej, inte på en sån här. Nej. Har jag väldigt svårt att se nu. Det man hade kunnat göra för att veta så att inte kammen är något problem är att du sätter en klocka på och mäter hur mycket de har kunnat. Jag tror vi har problem på 4. Jag tror inte det har rört sig där så mycket. Alltså, rent logiskt så borde det vara en som stannar uppe och en insugsventil.
eftersom den sköt igenom förgasen. Så att det är en sån kärvar som inte går tillbaka riktigt, va? Så när den ska stänga så stänger den inte. Jag vet ju tusen om den har rört på sig. Nej, och där har du en annan liten kul grej. Ser du att den är mycket, sitter mycket lägre? Vilken pinta? Nej, när kommer, ja, den kommer då. Det är kvalitet. Det är inte så mycket lyft på dem nu. Nej. Vi ser, vi måste lura ut när det ska gå ner och stänga så vi inte lurar oss nu. Vilken är det som går upp på tänder nu? De två, nu är de ju upp båda två där. Det måste ju nu borde ju den gå upp för kompression. Där. Ja, det tänder den väl nu, men jag tänker på ettan här. Varför båda två är öppna? Om det nu är... Förstår du vad jag menar? Ja. Att det... Vi skulle ju faktiskt, nu säger jag inte att det ska göra, men vi kan ju bumpa runt den med startmotorn. Ja, jag tror vi ska göra det så vi ser att allt rör sig. Ja. Så nu stänger den ju för avgasen. Ja. Eller är det ins... Nej, den är... Det är insug. Den är insug. Det är insug. Om vi tar bort packningen och så smörjer vi upp allting. Och sen så kan vi köra den på starten. Bara dutta den på starten. Vi kan klippa upp den. Jag förstår att det tar fast när man ser ut inbultarna. Den var smutsig. Ja. Det är någon gång vikingsfärd så ser man metallen igen. Ja. Ska ordna detta. När du tänker ta ut bilen så hör du av dig så ska du få ett nytt. Du blir stark nu, Dan. Det är träning, va? Det är den vi är osäkra på. Den stängde inte förut i alla fall. Så nu går han upp här. Så den fastnar. Mm. Så där har vi orsaken till att den gick så dåligt. Okej. Okay. Kör vi lite bra halja här. Skvallar i det. Så det får gotta till sig. Ja. Så vi hoppas att den bara sitter fast då så ja, vi gör... kammer som en nedgång. Nej. Vi har redan tryckt på den. Ja. Det här är inte smuts. Nej. Det är att det är argat där. Mm. Det är nog ingenting som inte packningen tar. Så vi kollar så alla ventiler rör sig. Här är en till, de som står still. Vad säger du? Har du ingen ordning på din bil? Nej, det var det. Här kommer det. Den verkar vi ha fått ordning på. Yeah.
Nu kommer den att gå på 4 cylindrar istället för på 2. Att den gick ändå då? Ja, det är helt otroligt, men jag förstår ju varför den inte gick så bra. Men nu funkar alla. Jajamän. Det var ju väl vi hade om den där topplockspackningen. Han var lite svag innan vi körde upp topplockspackningen. Ja. Men det hänger ju alla med, det är ju jättekul. Du får köra med en lite oftare idag. Ja, jag ska inte vänta 50 år. Men nu kommer den vara mer lättstartad så det blir roligare att köra också. Ja. Men jag fattar inte, liksom, jag går mig iväg och körde långt bort med den här. Ja, men det kommer du kunna göra nu också. Nej, men det funkar ju riktigt. Mm. Det kommer bli perfekt där. Och jag har tvättat färdigt topplocket. Ja. Då ska vi bygga färdigt. Ja, men jag har tänkt så många gånger det har rört på sig upp och ner. Ja, visst. Nu gör det ju inte men kanske max 1800 varv, men att det håller alltså. Mm. Ja, det är fascinerande. Vi spolar väl tills det kommer rent i alla fall. Det blir renare nu. Nu är det dags för en ny topplockspackning här. Av modern design. Tror ni att... Tvärtom kan det vara. Ja, men då ska det vara så då. Ja, men vilken sida var upp nu då? Upp. Så. Nej, fan. Nej. Det kanske att det är en högerstyrd. Nej, men så borde det, så här borde det vara. Det här är ju, ja, det där är ju upp och sen så detta stämmer med vattenkanalerna där. Ja. Vi ser om det finns en chans. Det gör det nog. Den skulle vara extra bra den här. Men, ja, men det är den nog. Detta är en sån som... Det är en modern packning. Ja, precis. Jag köpte till Aston. Ja. Så den, man ser ju här att du har den så du tätar mot kylkanalerna. Bättre. Oj, den är snyggt. Vi har faktiskt denna typ av packning i våran webbshop till era Volvo-bilar. Perfekt. Era B230 i alla fall. De är för jävla bra faktiskt. Då får ni utöka sortimentet till A-Ford. Till A-Ford också. Vi säljer bara Volvo A-Fords grejer. Det kommer vara fullt hela dagen och packa topplockspackningar till dem och skicka iväg. Ja, det är ju bara att slänga på den här toppen. Det måste ju vara så. Det enda jag tänker på det är den packningen. För det kan ju vara lättare att göra den när vi har toppen löst. Ja, det är det ju 100 gånger. Jag lägger upp den på bänken där. Packningen var tårtkartonger för. Det är ju lite tjockare papper. Mm. Lars ska hämta en hammare här nu och banka ut en ny packning här. Ja, tar vi och limmar den. Lite Parmatex och... Ja. Så blir det prima. Det är ju inte den remmen. Då får vi ta den gamla remmen. Här är nog till något annat. Det hade varit bra med den smalare remmen. Men den går nog ner. Ja, den får nog vara rätt så bred rem. För det är bredare än remskivor. Jag får sätta dit den. Så inte dammsuga där nere först. Ja, det. Det är jättemycket bas. Det är i alla fall pilla där lite bas. Mm. Den här går lite till. Ja, den går till nästa 1000 mila. Han håller 50 år till. Hur var det? Lyfte du motorn för att få dit den? Eller? Ja, jag tror vi lyfte lite grann. Så vi inte drar propellen i. Jag måste ha in den där innan, va? Ja. Jag offrar mina knogar här för... Så. Jag måste över det. Ja. Det måste vara höger. Närmare sig, va? Inte av så långt bort. Ja, kylet kommer att säga i alla fall. Det är mycket bra.
Ja, det är bara bunka den på plats. Ja. Handen med den då. Du får dra ut kylet lite grann så. Så. Den trillar dit lite bättre än vad den var för oss faktiskt. Ja. Det är väl tur det. Ja. Annars har vi satt här en vecka. Åh, vad roligt. Ja, det var inte så jävla smidigt att ta den där. Nej. Får du måla den här topplocket sen, va? Ja, får jag göra den här. Ska jag se, motornumren står ju här. Jag undrar om inte det var en lastbilsmotor den här. Så. Har du byggt? Ja. Jag fick ju problem. Jag har lite lastbil på min Volvo 240 med. Är det turbon? Ja. Jag kände det på mig. Om det börjar på A, då är det en lastbilsmotor. Jag är glad att vi hittar något fel. Ja. Ja, då gick den ju strängt tag bara på två cylindrar sist. Ja, du sa att den var lite trött. Ja, den var väldigt trött. Ja, men vi hittade även tre täppta vattenkanaler. Ja. Och så läckte den ju en hel del här i bakkant, har gjort länge. Ja, den har nog gjort det. Där var den väldigt rostig. Mm. Så det var välbehövligt. Den här remmen, hur ska ni få på den? Den ska ju träs över propellern nu. Ja, men det går nog kanske att veva runt där, va? Få med sig den. Mm. Så var det dubbla muttrar på... Konstruktionen måste ju vara så att man kan göra det, för annars hade det varit helt galet. Ja, det är dubbla på till vatten. Ja, vilken tur. Jag tänkte så att du inte började ta av allting. Så. Nej. Mycket bra, Jenny. Smart! Yes. Vi är i ordning på dig. Jaså, ja, det är ibland så. De håller ordning på oss. Nu ska vi se om vi får dit den här ringa igen då. Tång och klippa buntbanden. Ja. Och slangklämmarna, vet jag inte vad ni lagt. Slangklämmarna sitter på här. Ja, just det. Det är bra. Vänta, det... Jo. Jocke kommer att vara. Tack, syster Joakim. Syster Joakim. Son Joakim kanske. Ja. Kommer man säga ju så, sjuk syster. Fast det får man inte säga heller nu för tiden förresten. Får man inte det? Det är väl teknik, syster. Bilmekaniker, vad heter det helt ute länge? Vad heter det då? Fordonstekniker. Ja, det är klart. Man får inte säga dagisfröken heller. Nej, pedagogiker eller fritids. Nej, förskolepedagog heter det. Ja, just det. Min fru är det. Jaha, din fru är det, ja. Förskollärare, jag heter mer, jag vet inte. Ja, så var det förr. Men det dagisfröken man... sa alltid, och när barnen gick där. Titta, så vackert. Så vi har en hängsel och hänger i livrem på den andra sidan också, kanske? Ja, det ska vi ha. Mycket bra. Då ska vi bara tänka så vi får dit fötterna nu. Muttermaskin och fyra hugga-dugga på varje, så... Precis. Så du hugga-dugga? Hugga-dugga. Fyra cykel så sitter det där. Det är perfekt. Men oljan var ju lika fin som... Jag skulle ha tagit en sån här gammal kompressionsmätare. Ja, du, ja, det är så du hittar. Ja. Och den sitter i kamdrivet då, eller? Ja, eller ska man veta. Det håller kanske bättre. Den går in där i ett hål. Ja, just det. När du har hittat rätt. Nu är det ju kompression också. Ja, det var ju taskigt av mig. Ska jag ta ut snitten där? Oj, nu får vi nog... Nu tar jag den lilla vacket här nu då, med tummen här bara. Nu är den igen i topp igen. Ja, nu gick den in där. Gör den det? Ja. Bra! Vad är frågan om? Nej. Åkta nu. Så jag backar? Nej.
Ja, där är den i. Där är den i. Där. Mm. Det blir rätt i den nu, tror jag. Det borde ju vara så att... Vet du vilken som går längst bort av de här? Jag kan undra om den har gått i botten där. Rotorn ska stå still när du vrider för delen, eller? Vänta lite grann, den ska inte vara så. Nej, då blir det ju så, så att den... Ja, ja. Så någonting ska nu sitta för locket, så. Mm. Och då står ju inte den. Vi lyfter och så vrider runt axeln bara. Där någonstans. Ja, precis. Så tror jag, ja, det borde nästan vara att den, eftersom det är spår i den. Hakar den liksom? Nej. Där! Nu gled den ner också. Ja, det gjorde den. Och då är den, då har den nog passerat precis. Men det, ja, då stämmer det ju. Ja, den sitter nog där. Den var nog inte i förra gången. När den stod så. Fan, annars ska du inte gå för i den. Men vad bra. Ja, startar här så blir det ännu roligare. Jag är lite glad för varje grej som man får hel liksom. Mm. Det är 50 000 volt eller något sånt här. Ja, ja, det är mysigt. Då vaknar man. Ja. Ja, har man fått sig ett par sådana. Ja, det har man fått. Det hör till. Men det är inte så att man längtar efter det. Den här konstruktionen är ganska fräck. Tändkablarna, Jocke, ser du det? Det är tändkablar. Shit. Mm. Det ser lite annorlunda ut nu. Ja, verkligen. Får du fram och lägga den på här när den är igång? Så är det bra. Då får du den jävel, kan jag säga. Ja, vi kan väl hänga dit utan det är lökigt då. Men hade vi nog sist. Tändningen ska ju vara... Detta är ju handgasen. Inte nu längre. Nej. Nej, men den blir bra till tändningen. Då är det ju lågtändning där. När den är uppe. Mm. Men den då går den... Rör det. Ja, den rör sig och den går till gasen. Den går till förgasaren. Ja, den går ja, den igen. Det blir ju spegeln när den står på den där. Ja, ja, precis. Ja, alla börjar bli lite trötta nu. Ja, klockan är 17 och vi har varit igång sedan 9. Ja, vi har varit duktiga. Det tog 8 timmar det tagit då. Ja, precis. Det är ju ingen ström på. Nej, men det ska jag ordna. Det beror på att vi inte kopplat in batteri. Affär, det var så känsligt. Ja, jag har hört att det är lättare om man har kopplat in det. Så det ska vara på, ja, den är ju där, just det. Den är plusjorden. Ja. Då ordnar jag detta. Han är på hugget nu. Han suger mycket bättre nu än förra gången. Ja. Det är inte säkert. Den här ampermätaren rör sig inte när man vrider på nyckeln här. Nej, hur får du strömmen till... Så nu är det bara starten. Sist hade vi någon powerbank påkopplad. Ja, just det, för att du skulle få ström till... Tändspolaren. Alltså nu är det 12 volts tändspolare. Det ska ju vara för kopplat in den som den ska sitta. Mm. Det går en kabel till strömfördelaren och säger... Vad kan man ha där ström i den dit? Då? Nej, men förmodligen så har vi ingen ström till... Det ska vara 12 volt där, eller? Ja, den ska vi ha 12 volt på. Ja. Då ska jag göra om hela elsystemet här till 12 volt så den här bilen blir lättare att starta och köra med. Så därför tjuvkopplade vi den förra gången och det gör vi nu med för det är inte ombyggt än. Nej, vi hade glömt av vad vi hade gjort. Men han har börjat så det sitter en 12 volt tändspole på här.
Vi kan prova. Den verkar friskare den här gången. Men du behöver inte startgas ens en gång. Jag gillar ju. Hur står den i tändningen? Det är precis som att gå. Det känns som att den tänder för tidigt. Ja, han låter inte som att man går på alla cylindrar. Nej, och så att, men det är något som låter sådär elakt. Ja. Liksom att den tänder på ja, vägen upp. Vad gör vi nu då? Vi fettar vattenpumpen och Lars sätter i begagnade stift. Mm. Vi trodde vi hade nya tändstift, men det var visst gamla. Gamla i nya kartonger. Det är lätt att glömma efter 50 år. Har du ut någon fet där, såg du väl? Nej, jag har inte tryckts ut något än. Nu kommer lite vatten. Nu så. Ja, det är bra nu. Nu är det bra. Nu toppar de igång. Vi får någon mer cylinder i alla fall. Jag har lite trycka på räcken. Ja, det gör den. Det är bara den. Ett väldigt stort läckage i grenröret. Det är det som smattrar. Men nu går den. Det blev ett helt annat ljud med Ja, absolut. Fan, så är det bytt av från början så slapp vi riva toppen. Nej, det gör vi. Jag visar ju de två ventilerna som satt fast. Ja, jag skojar bara. Nu så! Ja, det är grenrörspacken. Då får du ringa till Värmland och beställa det. Ja. Då får vi göra det. Det svetsar vi på en B-bandklämma bara så blir det lite rejs. Det står den ju på tomgången. Ja, visst. Den är så ny nu. Jag vill ha lite blinker som tut med på video sen. En gång till. Och blinket med. Kul. Det är bara att han brötar lite. Här. Ja. Den är torka sköten ut här. Ja. Ja, nu tuffar den ju på. Nu låter det normalt, eller? Ja, det smattrar lite, men... Ja, det är ju jätteroligt. Mm. Succé! Ja, det låter ändå rätt sådär. Riktigt. Vi ska göra ett avslut på videon bara. Alltså, herregud. Nej, du ska stå där. Jag står där. Jag står och grejar lite. Jag står bakom honom lite. Så ser han mycket större ut. Ja, nu blev det ju jättestelt bara för vi ska filma ett avslut här. Men ja, tack för att vi fick hjälpa dig. Ja, nej, det är jag som är väldigt tacksam här. Jag tycker att vi säger tack för att det här är roligt. Verkligen roligt. Det här gör vi för att vi tycker det är kul. Ja. Och,
och ingenting annat. Väldigt spännande att få skruva med en sån här gammal och sen dessutom fått den till att gå ordentligt. Ja, det är att det läcker lite i redröret där, va? Ja, ska jag skicka efter en annars sån packning. Annars ska ringa till honom imorgon. Ja, gör det. Så får den på en brev. Ja, och så fixar vi till generatorn där. Ja. Och elen så vi inte behöver hålla på och tjuvkoppla. Och sen åker du och besiktigar. Ja. Och är vi som inte står här och babblar på en massa, utan vi tackar för oss och vi tackar er för att ni har tittat på det här klippet. Lämna jättegärna en kommentar om vad ni tyckte och om ni vill se fler sådana här avsnitt. Det finns många sådana här bilar i dagens gömmer och Lars gömmer, så det finns mycket roligt att hitta på. Verkligen. Ja, ha det gött hemma då. Tack för idag. Hejdå. Tack för idag. Oj, oj, oj. Ja, MGB jag ska försöka få igång med. Jag stoppar in. Det är klart. Det är ju två batterier på MGB. Nej, men. Och detta får plats i den ena då, va? Ja, det är ju perfekt. Ja, lite elkabelfix och lite grenrörspackning. Ja. Så. Ja, det hade faktiskt varit kul att följt med och följa med och besiktiga den här. Ja, men ska vi fixa det? Ja, du kan ju fråga om det är möjligt. Ja, det är klart.